vi ska strukturera upp det här helvetet till diabetiker. Maja Konda. Du är här, Martin Sjöhäst kör. Go. Nu är det Smeds tur här. Han har inte fått prova ännu. Nordic Smelling Salt har vi köpt på Golden Athlete av Blygmaja. Maja är fan större och starkare än de flesta kärare här i stan. Inte ens hur puffar han som vi puffar nu. Jag har inte ens öppnat burken. Det är bara tösen. Vänta, jag ska bara köra Nordic Smelling. Luktar det så mycket bara på sig? Jag känner den här. Jag tror man kan skaka burken för att få det med locket på. Fan, klunk! Ja, med locket på. Jag tror det är svårt att man får påsen att man ska göra det. Det är mot i ögonen. Ja, du kan skaka den mellan varje gång. Ja. Secure the lid on the bottle and shake vigorously. You only need to pour water into it the first time. After that the bottle remains activated and just needs to be shaken. Ska ha det i vatten nu? Ja, jag har haft vatten. Jag provar. Ja, det är inte alls samma som första. Nej, den förra gången var mycket starkare. Den var stark. Dra en. Ja, jag tror det. Dina händer skakar. Jag vill inte dö första gången jag går på det. Oj, oj, oj! Han tog. Man blir lite tårögd. Är den värre eller? Den är värre. Jag tycker inte den var värre. Den räcker. Kom igen! Hur kommer den? Går du ha fiskern? Det här var sagt om. Peskar vet du. Åh jävlar, det fick igång hela systemet. Vad gjorde han? Jävlar, du kom i örat också. Aj. Vadå aj? Men jag fick ju pulver på fingret. Jag såg det. Pam! Let's go! Tjo, vad händer? Själv står jag här in the studio. Plockar med lite grejer för nu ska vi dra till Utterljug. För att jag har ju lagt mitt schema som så att jag är där på fredagar. Fixar lite kläder. Släppte första kollektionen igår av mina klorinmålade t-shirtar och hoodies och allt vad det är. Ni finner dem på utterljug.se. Jag vet att några har vi sålt och det är roligt. Tjo, vad fan sker? Vad är det som händer med er? 11 dagar nu har jag hållit stenhårda rutiner med att gå upp samma tid varje dag och sprungit en timme i stort sett alla dagar förutom igår och idag där jag sprang i en och en halv timme, nummer 8 på springbandet. Jag var på BTB alla gånger, även tränade lite kvällspass ute hos brorsan på Reality Lift. Jag har aldrig någonsin varit på så god väg till att nå min fulla potential. Jag jobbar med mycket, jag grejer med det, jag gör hit, jag gör dit, jag gör där, jag gör hit, bla bla bla. Ringer runt och tatuering, det podcast, det galleri. Bam! Look at this. Go to creative. Solfilms Olsson. Utterljug.se. Fan, jag blir hungrig med allt här nu, känner jag. Hungrig? Som i helvete av. Präger, väger, går de och häger. Ajne. Men, oh, du. Lillpudel. Godpudel. Pudlar. Nu går vi in här, kolla.
mannen ifrån Huianan i Tylösan ikväll. Går den innan på Kalmbis nya låtan, den fan stenskön. Hallå! Nu du, sorterar vi för fullt här. Hövler har införskaffat lite nya hyllor så vi kan strukturera upp det lite granna. Enligt färg och storlek. Du är så ostrukturerad. Ja. Du måste strukturera det. Exakt, vi ska strukturera upp det här helvetet till diabetiker. Ska vi se. Vilka kläder lär jag mig nu? Aldrig veker så bra tidigare än någonsin. Men att minnas vad det är för storlek på tröjan sen jag har vikt färdigt. Det är det största problemet jag har vänt mig om. Så bara, vad fan var det för storlek? Jag ska hämta tejp och sätta här för jag har glömt vad det är för storlek. Nej, exakt. Jävla oflyt. Ja, helt ignal. Igen, jag måste kolla över storlek. Medium rare. Ja, lite Kalmby. Let's go! Let's go! Nu tar han helga här, Hövler. Det njuter vi. Titta, jag har fan lärt mig att vika kläder. Det tog bara 33 år. Evelina kommer vara så jävla nöjd nu. Ja. Hello, back to basic in the building. What's up? Maja Konda, what up? Jag älskar henne. Någon clean? Prova den då. Ja, det där var så jävla fint. Lilla guldet alltså. Golden girl. Jävlar. Den är fet där han. Vad är det? Ja. Den heter det är under våran gay collection. Men du är så jävla. Så fort jag kommer på något är det bara bajs. Det är skit. Kommer han på något? Snyggt. Jävla vad snyggt. Fy fan det här. Men om man glittrar och man kan ha den i röven så är det lite gay. Holy smokes, buddy. Damn, här har ni ett stycke otroligt hungrig diabetikus, pompernicus. Sket sig, vi skulle grilla lite så var det någon dret med grillen som bara, nej, det blir inget. Så hem lite kökling, ris och sriracha mayo, vet du. Oh, vad gött. Bunkar upp lite energi, lite god, skön energi. Kul att ha haft Emil och Maja på besök. Ska plocka fram lite grejer till dem för Back to Basic Gym som kommer hamna på såklart uttajup.se. Sortera, strukturera, ordning och reda så kommer det här bli... Det kommer att ta fart som bara fan, tänker jag. Och så har vi ju idag i fredag som sagt och då har vi... Finissage i galleriet. Det är alltså sista dagen på denna utställningen. Vi har även musikquiz i vanlig ordning på gränden i Innerhamn. Så vi ska dit och köra lite grann. Lite underhållning, samla lite lyssnare. De sitter där, söfter, dräcker, toggar och bara har det gött så att säga. Det är nice. Just det. Jag har ett bord hemma som jag ska plocka ner, ta med till studion. Fixa lite i musikstudion. Fan vad böller det är i luften. Det är grejer, ta med fan, över alles. En kan ju tro att han är Erik Björk. Har diabetes och en mutta om jag har det. Kolla här, nu kommer Elderpuff hit. Elderpuff. Så ska vi bära det här bordet till studion. Utanjur.se. Go fix your one. Your one. Hero. Finissage, Algotsson, live and direct. Nu kör vi. Let's go. Hej Kark. Hej Karo. Är det bra? Låt mig slippa, snälla älskade unge. Jag stör dig mitt i processen här. Mm. What are you painting? En komposition. Jag vet inte vad det är. Det blir nog fett i alla fall. Ja, det blir nog fett. Härliga färger. Ja. Vi laddar som vi taggar till de andra. Broder han vill leta för de andra. Låt oss kicka den och flyga tills vi landar. Det stannar. Vi laddar som vi taggar till de andra. Så där då, Dekan Isat is in the building. Fått upp bordet, datorn, monitorerna. Heter det så? Monitorerna, ja. Monitorer. Det ska höjas lite. Fett som fan. Och som sagt, det är inte färdigisolerat. Ändå är det väldigt, väldigt bra. Startar vi igång. Hallå där allesammans. Kolla här då. Prova lite in med de gamla stativen vi hade. Om ni minns, ni som har lyssnat och följt podden länge så hade vi de här...
El Stativos. Det här är ju stenbra här, men frågan är hur det blir att podda här inne. Eller podda här inne blir ju stenbra, men jag menar med just de här armarna. Skulle den kunna vara typ här? Eller, ja, jag vet inte, ja. Me, baby ain't nothing but ulle but let's. Ja, hej och varmt välkomna till Drottninggatan Piddly Piddly Podcast. Today we are talking about mental hälsa, framgång, lycka, motivation i livet. Vad som får dig framåt, vad som driver just dig där bakom kulisserna. Kanske är det, fan vet jag, din sambo, din hustru, din kar, din pöjk, din polare, ditt jobb, din dotter. Eller ditt BMI kanske du har tröttnat på och känner att den här skiten vill inte jag längre uppleva, att jag är en överviktig vidrig jävel. Pratar jag till mig själv, inte till dig. Jag tycker det här är noll bra. Därför vill jag bli av med det här. Ska vi ta hit grejerna nu och bara prova lite grann? Ja, det spörs. Snart är vi där allesammans. Snart är vi där. Vi måste göra en liten cheat här. Det där, jag glömde det här, kolla nu. Den här röven är för kort. Vi får göra så här. Och en liten bärslick. Liten bärslick. Och lägg i här. Så, nu kommer det att funka. You get, vad är det? Det är ni två nu. Kom igen då. Jag båda igenom. En igenom. Jag båda igenom. Alla tre igenom. Oh. Nej! Vad får de vägen? Det är som jag kan ta upp dem. Wet, det är en maskin. Så där är det de där två. Ser du den sorten här? Bara vänta på. Var det nejsen då? Det är ju självklart att jag lyckades få ner skiten här. Ska du göra det här med eller? Alltså det är ju helt otroligt. Det är för bra för att vara sann. Ja. Fan är den då? Den är svettig. Nu är den vid birra igen. Ja, nu är den vid det igen. Ska vi lägga den här då? Ja, lägg den på där igen. Snyggt. Jag var för långsam, jag tänkte skrika aj, men... Ja. Alltså righty-tighty-lätt-lusig, men det fattar. Använder du minst det? Plattmejsel. Minst det knyta också. Fan, så fort han är färdig med den här studiogrejen nu så har han grejer att göra här. Det ska bitas. Nämen, god morgon allesammans! Vad är det för dag idag om inte dags för Ulricehamn? Klockan är nu så mycket som 6.53. Jag skulle ha lämnat för en liten stund sen, men det är ju trafik. Så det är stopp, det bygger och krånglar. Sen så kan det vara som så att jag tog en lite för lång dusch och jag har segat ut lite på tiden. Så jag kanske får köra i kapp. Det gör man väl ibland. Idag så ska jag då till Martin Sjöhäst och fortsätta på min rygg. Jag är inte dret-osögen. Jag är inte dret-sögen heller. Det var ju typ de första gångerna man tatuerade sig. Så bara, fy fan vad gött, ska upp, äntligen göra armen. Sådär, men nu har det gått ett tag sedan som jag körde den. Så ja, det ska bli roligt att åka dit, träffa de båda två och gadda sig lite. Ha med varsin tröja till dem också. Handmålad sån Bira One-tröja med patch och skit på ryggen. Även t-shirt. De ska också få, bara för att känna och klämma lite. För de kommer snart hamna på Utta-ljug de också. Sälja lite Artstation merch. Sen får vi se, i och med att jag ändrar i Ulricehull, så jag har jag hört av mig till Lundberg Custom Supply. Sveriges, enligt mig, den bedste återförsäljaren av tatueringsutrustning för dig och din tatueringsstudio. Bara professionales då såklart. Tycker ni kollar lundbergcustom.se. Jag vet inte, kolla. Pälsson Pälsson har lagt in den här nu, så gå in och beställ där. Hälsa från Påbaros när du köper någonting. Han har ingen aning om det, men det blir roligt. Vart uppe 04.00. Det är dag nummer 17 på den här 04-rutinen jag är inne i. Och jag ska säga att det funkar bra på mig. Jag är på väg att bli en... Jag blir bättre och bättre för varje dag som går. Lalaling, landing. Klockan är nu 08.51. Så jag har ingen aning om vart jag är. Är någon halv kvar typ. Klockan är 8.51. Som sagt, trött är jag. Bara i mig lite Red Bull. Habba habba sutt. Starkär Habbegården, ja. Jag har plingat i telefonen eller i bilen nu, så sa de såhär att du är trött. Så jag tänkte bara, jo, dag jag löver dig. Jag vet, en bensträcka är snart ute. Hämta lite luft.
Framme i Ulricehamn, solen skiner, stengött. Vad hittar vad fan jag parkera? Där du, varit inne på skitluktsmacken och bara köpt lite nötter, proteinbar och lite skinka. Kommer på att Martin har för fan en parkering bakom studion, slipper jag gå här sen. Nygaddad ont i rygg, svettig och äcklig. Så parkerar vi där, så blir det frid och fröjd. Det var gött. Tur att bruden inte ser att jag äter nötter i hela hennes säte här då. Då blir det liv i låda kan jag över dig. Så där då, Martin har ju parkeringsplats bakom studion. Och kolla här, ska ni få se, han har investerat i världens största skylt där. Under reserverade så ser ni att det står Art Station. Nästan som att det lyser i mörkret om den där platsen. Så man ser, det är det första man ser när man kommer till Ulricehamn. Det är skylten där, imponerande. Nu är här, Martin Sjöhäst kör. Hur många sittningar är det nu? Jag tror det här är femte eller sjätte, va? Det var gött. Vad blir det idag då? Det var en massa skit, tror jag. Det var en massa bös. Bara en massa skit. Fan, det värsta är det. Rakningen och spritingen. Kallt och gött. Upp. Härligt. Det här är någon ny studio. Jag har inte filmat här inne än. Sjöutsikt. Det gillar vi. Så då kör vi. Och så kör jag toppen på tältet. Toppen på tältet. Den bästa toppen med. Det blir goda toppar. Kör vi. Bunkra lite tog. Togging, let's go. Jag tar en liten break. Till med lite mat. Jag skänka, nötter, proteinbar. Och så nu ska jag få Martins hemmagjorda pepparotsvisp som han och hans hustru har gjort. Jag ljög den här. Vart är vi då? Jag har kört här uppe. Vi ska på axeln. Axla? Ja, det är gött. Det är röv här. Ja, röv allt. Gurka, så jag inte glömmer att hämta Dagobert Greve sen. Piddelipödda om han vårdar pengar och så vidare. Nu är slutspurten här då, så vi fyller i lille trehjulingen vid rövsköra. Kommer nog inte kännas något det. Får göra det här för. Okej, nu är vi längst ner på styra här. Tork. How is it going? Ooh. Där var det kallt. Det går bra för mig. Best of show. Jag är bak och pillar. Vi ska köra highlights här. Fortsätt lite grann. Mycket är kvar. Mycket. A lot. I'm not insane. This is the only way I can. We are done for today. Jag blir drättrött här. Nu är det gräs sönder. Det var energin där. Knock for today. Är du nöjd med dagens prestation? Fan vad gött. Men inte med din. Det är bra. Så där, magen ska inte vara med. Men vi tar och säger hej då till Art Station för denna gången. Harigato. Harigato. Ha det gött då. Ah, fy fan vad gött att vara färdig. Det har varit ännu godare att vara hemma nu. Men det går fan snabbt ändå. 3,5 timme in Dakar. Jävligt trevlig studio. Jävligt. Väldigt, väldigt lugnt där inne. Otroligt lugnt. Det är som att vara på spa när man går dit. Bara en ledig dag. Får väldigt mycket här och nu. Finns liksom ingenstans att ta vägen när man sitter med den där förbannade nålen i ryggen. Så då kan man passa på att andas lite grann och försöka vara här och nu, som sagt. Kan varmt rekommendera och gadda er hos Martin. Det är ju visserligen 5 års väntetid. När jag bokade min rygg så tänkte inte jag att jag kommer att gadda mig hos Martin, utan jag tänkte att jag kommer säkert köra oss någon tidigare. Men puff sa det, så skrev han: "Du, det är snart dags att börja med ryggen." Jag tänkte, just jävlar, är gadd nu. Så helt klart, enligt mig och de flesta som kan någonting om tatuering, så är Martin en av de absolut bästa i branschen. Och det menar jag inte bara nu, alltså, jag valde honom för att jag tycker att han är en av de absolut bästa när jag bara ser på hans tatueringar. Men nu när jag har varit hos honom och kört flera gånger och får liksom hans bemötande och hans planering och hans sätt att jobba på, så ja, är han. Det blir inte så mycket bättre än så. Gadda er hos Martin, mellan 5-15 år. Art Station, let's go. Hallå guden. Hela Villander. Hallå. Jag är färdig nu, jag tänkte åka till dig. Ja. Jag tänkte åka till dig nu. Ja, vad fan, du bubblar du något bäst eller? Ja, för fan.
fick det. Fanns ingen kortare adress. Nej, gör det inte det. Det är svårt att beställa pizza hit. Ja, vi har gjort det här. Ja, ja. Men jag ringer ner vid gravfältet. Ja, men gör så, vet du. Ja, bästa. Tjo, tjo. Kör ständigt mot Nybeholmsvägen. Sedan sväng höger till Nybeholmsvägen. Ja, bara blipa, vad heter det, adressen där då? Fältsson, Pältsson. Det är klart att Gurka har världens längsta adress. Men nu ska vi dit i alla fall. Till ett gravfält. Fältsson, Pältsson, Barbosa. Oh, nu sticker det i ryggen. Nu är vi någonstans åt helvete. Let's go. Storköks innovationer. Oh, vad det sticker på ryggen då. Helvete. Ska vi se på Gurka studio här också då. I källaren. Jävlar, kolla här då. Trollebo.